DJ, sätt på musiken. Mitt namn är Karina och jag är bäst. 48k på TikTok, snart har jag flest. Jag har på mig Gucci för jag är superrik. Och om du inte gillar mig då är det ju en stil. Jag kanske är 62 men jag ser ut som 32. För jag är faktiskt på en annan nivå. Om du är en hatare, gå iväg. För annars hittar jag dig. Och vi kommer inte leka nej.